Nordic arbetar med att tillverka styrsystem för bostäder för att styra ut värme då. Och vi använder oss av en princip som vi kallar för effektbalansering då. Att vi tillför rätt mängd värme i rätt tid. Det kommer att innebära att du får en bättre komfort med jämnare temperatur, och i regel med bättre komforten så kommer också en lägre driftskostnad. Savebox är en avknoppning av våran kompletta styr för både tappvarmvatten och värme. Så jag har plockat ut russinen ur våran fjärrvärmestyrningskaka då. Och vi styr bara ut värmen med Savebox:en, och den styr ett befintligt styrsystem för värme. Så man behöver inte byta ut sitt gamla system, utan vi hänger på en Savebox och får därigenom bättre styrning av värmetillförseln, som gör att man får en jämnare temperatur i rummen och en lägre driftskostnad. Ja, detta är Savebox:en. Den är väldigt lätt att ansluta. Man ansluter 220 volts matning. Sen skruvar man fast en tilloppsledning på fjärrvärme på rören till värmesystemet och på returledningen, och ansluter den till internet. Sen är det bara inställningen som ska göras, och det tar en dag. Nordic har även utvecklat en metod för att i samspel med effektstyrningsmetoden Soft Control injustera radiatorsystem för att uppnå maximal komfort och därmed låga driftskostnader. Metoden kallas för termisk balansering och avser att fördela den via effektstyrningen tillförda effekten så att det blir rätt temperatur i flerbostadshusets lägenheter.